Ja, välkomna ska ni alltså vara till detta PIS-samtal som arrangeras utav Fritanke förlag tillsammans med Kungliga Vetenskapsakademin, och ämnet är alltså CRISPR-Cas9, denna mycket revolutionerande teknik för att editera gener. Det ska vi prata om, men innan vi gör det i panelen här så vill jag presentera Kungliga Vetenskapsakademins preses, Kristina Moberg. Tack för det. Jag tänkte berätta att vår uppgift, alltså akademins uppgift, är att stärka vetenskaperna och främja vetenskaperna och stärka vetenskapernas inflytande i samhället. Och inte minst berätta om vetenskaperna, som vi ska göra här idag också. Och vi gör det här i Sverige, och vi arbetar också en hel del tillsammans med andra europeiska akademier. Och det gör vi bland annat inom en organisation som kallas för ISAC, som står för European Academy Science Advisory Council. Och inom den här organisationen så sammanställer vi faktaunderlag, vetenskapligt faktaunderlag, till politiker och beslutsfattare. I första hand för Europeiska parlamentet och för kommissionen, men också för politiker runt om i olika medlemsstaterna. Och vi ger alltså ut rapporter, och de ser ut så här. Det här är inte slutgiltiga formatet än. Det här lilla sniden kommer precis i dagarna. Och det här handlar just om det som är ämnet för dagen, alltså genome editing. Scientific opportunities, public interest and policy options in the European Union. Och det är det som ni ska få höra mer om idag. Och det finns en lista här utanför som man kan skriva på om man är intresserad av att få den här rapporten och läsa mer. Och vi är alltså väldigt glada åt att göra det här tillsammans med Fritanke förlag. Så att jag vill också hälsa alla välkomna. Ja, vad härligt. Nu ska vi ägna oss åt detta mycket speciella ämne alltså, som naturligtvis rymmer mycket vetenskapligt fascinerande aspekter, men också en hel del etiska aspekter och dilemman. Och detta ska jag nu samtala med tre gäster som jag vill be komma upp här. Anna Wedell, professor i medicinsk genetik vid Karolinska institutet. Du får sitta var du vill. Och vi har Amina Mansour som är medicinreporter på Dagens Nyheter. Och Stefan Jansson, professor i växters, cell- och molekylärbiologi vid Umeå universitet. Mannen som ger gröna fingrar ett ny innebörd. Välkomna! Tack. Ja, vi ska komma in på dina växter som du har trixat med sen om en liten stund. Men låt oss börja från början, höll jag på att säga. Det är ju så att alla forskare ville väl upptäcka någonting som förändrar världen, och det är ganska få som är förunnat att göra det. Men det här verkar ju möjligen kvala in denna upptäckt utav det som kallas för CRISPR-Cas9 eller CRISPR. Kan någon av er börja med att förklara vad är detta? Om vi börjar med liksom definitionerna, begreppsapparaten här nu, som man alltid ska göra i ett sofistikerat samtal. Vad är CRISPR-Cas9? Ska jag? Ja, det tänker jag att en forskare är med. Okej. Ja, man ska väl säga på ett vis är det här något väldigt nytt. Men å andra sidan kan man säga att det är något som inte alls är nytt. För vi har ju alla levande organismer har DNA. Och där finns det gener, och de ger oss våra egenskaper och så vidare. Och DNA har alltid gått sönder i alla tider. Det sker det på olika sätt. Går man ut och träffas av UV-strålning eller vad som helst, av en ren slump, så går det sönder. Men det där kan man inte stå ut med, så därför så fort någonting går sönder så lagar vi det där. Och så gör vi allihopa, växter, djur, bakterier. Det som CRISPR-Cas nu har gett vi forskare en möjlighet att göra, det är att faktiskt bestämma vart det ska gå sönder någonstans. Alla andra processer hittills har varit helt slumpmässiga, och att plötsligt går det sönder någonstans och så lagar man till det. Och mycket av man lagar till det. Vem är man? Ja, i det där fallet så är det om det går sönder hos mig så lagar jag till det, och går det sönder hos dig så lagar du till det. Okej, men din kropp gör det. Kroppen gör det hela. Det finns liksom flera såna reparationssystem som tar hand om det där. Mm. Så att lagningen är inget problem. Det enda som det här handlar om är att kunna säga nu ska du gå sönder där, eller du ska gå sönder där. Och ska man vara riktigt ärlig så var inte det egentligen någonting unikt och nytt heller. För jag menar, det har
vi har pratat om det 10 år i vetenskapssamhället, att man har kunnat göra det där. För det har funnits metoder innan CRISPR-Cas. Problemet är att det var så krångliga så att det var liksom svårt att använda det i praktiken. Man visste att det skulle gå att göra och vissa gjorde det, men det kunde liksom inte få något genomslag. Och då, hela, varför heter CRISPR, det ska jag inte gå in på, för det är långt. Men egentligen handlar det intressanta i det här, det var ju, här handlar om grundforskning om en helt annan sak. Som plötsligt ledde fram till att man kunde identifiera ett system som klippte DNA på ett visst ställe. Och som man då kunde, genom att man kunde, egentligen har man en enzym som klipper DNA. Så man har en annan liten molekyl, en RNA-molekyl, som man då kan ställa in på vart i DNA som det där ska klippas. På hur exakt nivå, ja, sker detta? På precis exakt nivå. Det är det som är intressant. Man, precis på ett enda ställe, där kan man rikta in det. Okej, okay. Så det finns ingen liksom risk att missa lite? Nej, inte att den missar där. Däremot så kan det vara så att om man säger att nu ska vi klippa den där DNA-sekvensen, om det finns en nästan likadan DNA-sekvens på en annan kromosom, då kan det finnas en risk liksom att den går in och klipper där istället. Men det där känner man till väldigt väl då. Men kan man säga att det är som om du har liksom ett dokument i Word och du klipper ut och klistrar in, du rättar ett stavfel till, ja, exempel? Ja, precis. Att du först går igenom och så söker du till exempel på ett ord, eller en mening, multiplikationstabell. Ja. Och så ser man då att om man ska byta ut alla t i multiplikationstabell, då kan man liksom gå in och leta det. Så då skannar man genom hela dokumentet, plockar ut dem och så kan man ändra dem. Och byter det till vad det ska vara. Ja, ett K, multiplikationskabell eller något sånt där. För du säger ändå så här att man kan ha sönder molekylen på ett ställe, men det låter ju som du egentligen lagar den i någon mening. Ja, fast du gör organismen själv. Det är det som är trixet med det där. Okay. Så det här är egentligen bara ett sätt att klippa sönder det. Och sen kan man då bygga på det där på olika sätt. Så det enklaste är att man bara klipper och så sätts det ihop, och då händer det inte så speciellt mycket. Det kanske ibland blir det fel, och då är det är en liksom mekanism. Men sen kan man också klippa och så kan man skynda sig och sätta dit en liten bit som den sätter in däremellan. Mm. Eller så kan man göra så att man klipper en där och en där en liten bit ifrån. Och då, om man gör det där, så när det då lagas ihop, så kanske den där lilla biten i mitten försvinner. Och det är också ett annat sätt. Och det finns ett uppsjö såna nya metoder som då tas fram. Den här forskningen skedde i stor utsträckning i Sverige, va? Ja. Eller? Jo, i Umeå förstås. Ditt eget universitet, ja. Men, vilka var de som gjorde detta? Ja, den forskargruppen leddes av Emmanuel Charpentier. Mm. Och det var, samtidigt ska man inte vara, det var ju de som gjorde det här genombrottet, att man verkligen fick till det i praktiken och kunde programmera det där. Men som är allting, det där var en otroligt lång process. Egentligen så hade man ju forskat på det här i 10 år tidigare och försökt begripa de olika stegen och kom liksom lite närmare och närmare. Och sen till slut så... Men om man säger så här, om det blir ett Nobelpris till detta, är det det gänget som kommer få det då? Det är ganska intressant, för det har varit en patentstrid. Och den patentstriden har varit i USA. Jag har förstått att... Och där vann en... Det är ju Jennifer Doudna som är... Ja, i USA, nu kommer jag inte ihåg exakt. Berkeley. Berkeley. Och sen Emmanuel Charpentier å ena sidan. Och så heter han Feng Shang. Yep. Å andra sidan, nu blev jag lite osäker där. Men det är en patentstrid mellan dem. Och han vann ju den. Men de kommer nog vara de som får Nobelpriset i så fall. Och det har ju pratats om det ganska länge nu. Eller ganska länge, flera år i alla fall. Och det är ju snabbt efter. Mm. Ska man säga någon som inte bryr sig om patentstrider, så är det väl Nobelkommittén. Ja, precis. Att, ska jag säga att... Så. Men för vi spekulerade, jag och min kollega, i höstas om Charpentier och Doudna skulle få Nobelpriset då. Men vi tänkte att man kanske ändå väntar ut den här patentstriden lite till. Det finns ju så många andra som är välförtjänta av Nobelpriset. För Anna, du sysslar med medicinsk genetik alltså. Vad ser du liksom framför dig med för möjligheter med det här, men också risker? Vad är det, liksom det första du slås av när du... för att bli varse den här tekniken? Ja, det första jag skulle säga, dels är det som Stefan säger, att vi har ju kunnat ändra i arvsmassan experimentellt förut på lite mer omständliga sätt och så, men att det nu blir lättare, det första jag tänker på, att nu kan vi äntligen börja förstå mer biologi. Vi har massor med sjukdomar som vi vet beror på fel gener, och vi förstår inte riktigt varför man får symptom ifrån det. Mm. Nu kan vi mycket lättare gå till vårt laboratorium och göra modeller av de här sjukdomarna och verkligen på djupet begripa
varför man får sjukdom i hjärnan till exempel av en viss mutation. Kan du rikta upp din mic lite närmare munnen? Okej, men ser du så att säga någon direkt medicinskt terapeutisk tillämpning av det här som kan hjälpa patienter med sjukdomar? Det är klart att man kan tänka absolut i en logisk, så att säga, hör ni mig bättre nu? Ja. Det är förstås logiskt att det finns sådana möjligheter framöver också. Om man nu har en sjukdom som beror på att man har en gen som är förändrad jämfört med den normala, så är det klart att det finns möjlighet att tänka sig att man ska kunna ändra tillbaka den då så att den fungerar bättre. Mm. Absolut. Men då måste man verkligen förstå biologin. Det är det som, och vi har så många sjukdomar idag och vi förstår faktiskt väldigt lite. Även om vi tycker vi gör många stora framsteg, men det finns väldigt mycket kunskap vi inte har som vi behöver ha för att kunna verkligen göra genombrott vad det gäller behandlingar. För det är väl så, om jag förstår det rätt, att en förutsättning för att kunna använda CRISPR så att säga, i medicinskt syfte är väl att man förstår exakt vilken genetisk information som orsakar en viss sjukdom. Mm. Eller ett visst tillstånd. Eller vad nu. Och det gör man väl då inte alltid? Eller ofta Nej, inte. Ibland, men väldigt ofta inte. Mm. Men det finns exempel på sjukdomar där man vet exakt, va? Ja, det finns det. Kan du ge ett exempel på? Ja, det finns flera tusen sjukdomar som beror just på defekt av en enda gen. De heter monogena sjukdomar. Mm. Typ cystisk fibros. Ja, cystisk fibros och många andra sjukdomar. Den här Duchenne-muskel. Ja. Vad heter den? Duchennes muskeldystrofi. Ja, just det. Det finns, som en fruktansvärd sjukdom. Det finns 10 000 ungefär sådana sjukdomar och vi vet vilken gen som är inblandad i ungefär drygt hälften. Lite drygt. Intressant. Så 5 000 sjukdomar som är direkt relaterade till en gen. Mm. Och den skulle man teoretiskt sett kunna modifiera med CRISPR. Ja, det beror alldeles på, för att det måste ju vara då någon celltyp som går att komma lätt åt. Så de första sjukdomarna man tänker på är kanske sådana som till exempel drabbar blodceller. Där man kan ganska lätt få tag i de celler som man skulle behöva förändra. Så att ibland är det väldigt svårt om det gäller en celltyp som inte är åtkomlig till exempel. Men gör man den, låt oss anta att det går att göra det med CRISPR då. När gör man det? Gör man det på en vuxen patient som har sjukdomen eller gör man det på ett embryo som man vet kommer att få sjukdomen men att man måste göra det liksom innan? Ja, och då måste man förstå att de här tusentals olika sjukdomarna alla är väldigt olika. Och det som i så fall skulle tänka vara enkelt så att säga, det är en sjukdom där man faktiskt inte är sjuk från början utan att det finns en cell som är tillgänglig, till exempel en blodsjukdom där man faktiskt har någon nytta av att kunna ta ut några celler bara och förändra dem och ge dem tillbaka. Okej, jag förstår. Och det är en del av sjukdomarna som är så. Om det är en sjukdom som sitter i celler där man inte kan komma åt eller som redan är, där man redan är väldigt sjuk när man föds till exempel, så är det ju förstås svårare. Ja. Och vad det gäller det här som du direkt kom in på då, om det görs i celler i en individ eller i ett embryo, så är det ju så att man gör ju ingenting sånt här på embryon. Nej, men alltså vad som skulle vara möjligt. Sen finns det ju etiska begränsningar, men jag menar rent tekniskt möjligt. Mm. Rent tekniskt så är det ju så, även som Stefan sa, att vi är heller inte riktigt där att vi har den totala precisionen så vi vet precis om man skulle göra det i en hel organism. Därför så är det så att kan man göra det i vissa celler där man vet att just de här cellerna är viktigt, så finns det inte den typen av risker. Så det är det där man tänker sig att det här är användbart i första hand. Men om vi tar lite helikopterperspektiv på det här då. Vilka områden skulle det här kunna tillämpas på? Det är växtförädling förstås som du håller på med, Stefan. Och det är djurförädling. Och det är mikroorganismer. Och det är då människor, så att säga. Vilket område är det som ligger närmast i hands? Vilket är det enklaste att börja med? Ja, de är ju enkla allihopa, sätt och vis. Enkla allihopa. Ja, men då så. Det var kör igång. Om du tar mikrobiologin och så, där används det ju redan. Hur då? Ja, men där har man ju liksom tagit fram olika sorter av bakterier och gäststammar som man kan använda produktion av olika substanser och så. Det är ganska enkelt. Vadå till exempel? Ge ett exempel. Ja, nu sätter du mig på fotkanten. Ska vi prata om växter istället? Okej. Okay. För nästa, som vi ser, det är ju då växter. För där är vi ju också i det att vi kan väldigt lätt producera växter med den här tekniken. Vår fördel jämfört med vad de har, ni som håller på med djur eller människor för den delen, det är att vi egentligen inte behöver göra det från könscellerna. Vi har ju den där tekniken, det att man kan föröka växter vegetativt. Ja. Det måste jag sticka in på en gång, att det gör ju inte vi heller. Det är ju, när jag säger att det är lätt så menar jag just det i mänskliga celler, det vill säga som modellsystem i laboratoriet. Där är det lätt.
Så att vad det gäller att förändra en organism, det är vi ju väldigt, det är vi ju väldigt långt ifrån. Precis, men det är det som vi lätt kan göra i växter. Att vi kan förändra en cell och så kan vi från det göra en ny organism. Egentligen varje gång man tar en pelargonstickling av sin mamma hemma eller någonting sånt där, så gör man en vegetativ förökning av växter. Så man gör då nya växter utan att behöva gå liksom genom frögenerationen. Och det är det vi kan utnyttja, och där har vi gjort i många år, växtforskare förut. Och hur då? Liksom, hur har man gjort det då? Ja, men man kan hela den här tekniken att faktiskt genförändra växterna som har funnits i 35 år. Mm. Den baseras ju på det där. Att man lyckas stoppa in DNA i en cell och sen från den cellen så gör man en hel organism. Annars så var det ju inte så spännande. Då måste man liksom stoppa in en massa blodceller eller någonting sånt. Men det där har vi kunnat då i 35 år. Och nu när vi nu fått ett verktyg till som nu är CRISPR, så kan vi göra det på ett annat sätt och effektivare. Mm. Den här rapporten, Isak-rapporten, talar ju om vikten av reglering naturligtvis. Vikten av etisk analys och vikten av reglering av detta. Men man säger också att det inte är själva tekniken i sig som ska regleras, om jag förstår det rätt, utan att man ska liksom reglera varje tillämpning individuellt och bedöma dem helt separata från varandra. Varför är det viktigt att göra på det sättet då istället för att reglera tekniken? Därför att den kan användas till så otroligt många olika saker, så det går inte, ska man säga ja eller nej till ett enormt fält. Det går inte att säga ja så, då blir det väl antagligen nej, och då reglerar vi bort otroliga möjligheter. Så det är, okay, det är en väldigt förenklat sätt att se på saker och ting. Mm. Vi har ju en komplex värld med en enorm kunskapsexplosion. Vi måste ju kunna ha förmåga att titta på saker individuellt och göra en bedömning. Mm. Men Amine, du som jobbar med liksom ett journalistiskt perspektiv på det här, vilken typ av frågor eller frågeställningar möter du som journalist kring de här frågorna? Jag tror att att forskarna redan skulle ha börjat manipulera eller editera då mänskliga celler, att vi skulle skapa grismänniskor eller flygande grisar eller liksom folk. Jag tror att man redan tror att okej, det här är redan skett, eller vad är det som händer? Vi måste stoppa det här. Folk är rädda på ett annat sätt. Jag tror att man har en ganska stor pedagogisk utmaning att förklara möjligheterna också. Och sen, jag tror de tror på möjligheterna, men jag tror också att många är, vad gör vi? Tar vi bort det naturliga urvalet? Alltså jag tror att väldigt många sätter stort hopp till detta. Alla, det tror jag också. Vi är ju alla på ett eller annat sätt patienter eller anhöriga till patienter. Så att jag uppfattar väldigt mycket utav den viljan att förstå. Men det finns ett väldigt stort behov av att förstå, såklart. Om man tittar på det biokemiskt, så är det ju väldigt fjuttiga saker man gör egentligen. Man kanske ändrar på ett litet enzym där eller någonting, eller någon reglering eller något sånt. Det är ju... Det stora perspektivet så är det ju nästan ingenting som det har ändrats. Utan allting baseras ju, som du säger, på att man faktiskt lyckas lista ut om det var någonting som var fel från början. Och där har ni ju väldigt goda exempel. För ni har ju liksom, som du säger, ni har tusentals sjukdomar där man verkligen vet vilken gen det är precis som det är fel på. Och då kan man rätta till det. Där ligger vi oerhört långt efter då i växtforskningen. För av förståeliga skäl så har det forskats otroligt mycket mindre om granar än vad det har gjort av människor till exempel. Så vi har nästan ingen kunskap där för vilka egentliga exakta varianter av gener som styr de olika egenskaperna. Så vi har lättare att göra sakerna, men vi vet inte vad vi ska göra. Men får jag fråga, har vi inte redan bromsat, så att säga, det naturliga urvalet genom alla våra medicinska behandlingsmetoder, antibiotika och sådär? Absolut, men det naturliga urvalet, det är väldigt... Det hör inte riktigt hemma i ett civiliserat samhälle. Då ska man inte ta hand om sina patienter, så det känns väldigt främmande, ja, måste jag säga. Mm. Jag tror att många tror, liksom, precis som du säger, många sätter jättestort hopp till det här och tror liksom att imorgon eller om några veckor kan vi bota cancer eller just det där. Eller vi kommer aldrig få barn längre som har de här problemen, de här genetiska sjukdomarna. Medan en annan, tror jag, mycket mindre grupp. Men de kan ju vara väl så högljudda, absolut, är väldigt rädda och, absolut, försiktiga, och då kanske kan skrämma upp en lite mer en massa som inte har bestämt sig än. Så jag tror att det finns liksom en, vi pratade lite innan här, liksom, det finns en
Ja, alltså det är en dualism där. En blandning, absolut. Mm. Men är det inte så att säga rimligt att ha någon slags försiktighetsprincip kring de här frågorna ändå, eftersom det är ganska nytt territorium? Absolut. Vi, som forskare har man att förhålla... Hör ni mig? Ja. Har man ju hela tiden att förhålla sig till att göra saker på ett etiskt och ett metodiskt sätt och transparent sätt, självklart. För jag tänker liksom att även om vi i den... höll jag på att säga, civiliserade delen av världen har en etisk ramverk, så är ju frågan liksom Nordkorea eller vad gör man där liksom, eller ja, på andra ställen. Mm. Det kommer vi ju inte kunna veta, antar jag. Nej, inte fullständigt, och det gäller ju, det är en annan fråga, det gäller ju egentligen all teknik och alla framsteg, så är det ju så att det är svårt att veta vad som sker överallt i världen, men bästa sättet framåt måste ju vara att så att säga ha en så mycket transparent dialog som möjligt, och kunskap, utbildning. För vi måste förstå att det blir mer och mer komplext. Det finns inget annat sätt än att försöka hantera det. Och ju mer kunskap, desto större chans att ta bra beslut förstås. Men då vill jag också säga att vad det gäller CRISPR-Cas så är det väl kanske... Det finns ju andra saker som säkert skulle vara värre som kan förekomma också i andra länder. Så att det skiljer inte det här så mycket, skulle jag säga. Nej, men jag tänker mer liksom principiellt. För jag tänker också just den här transparensen utav forskning idag har ju också baksidan, så att säga, att den kan plockas upp. Absolut. Från Absolut. Ja, håll som man kanske inte skulle önska. Nej. Visst var det väl för några år sedan en diskussion om huruvida en artikel skulle publiceras i Nature för att det var så farligt att... Då kommer jag inte ihåg det här exakt. Det var väl hur man gjorde fågelinfluensaviruset farligare. Precis. Så att det hoppade från mellan illrar till människa. Ja, eller om det var mellan illrar, vet jag. Och det var ju ett moratorium där. Men jag tror att man valde att publicera det sen, men inte förrän efter ett tag, om jag kommer ihåg rätt. Men det var en ganska stor diskussion. Ja, men precis. Jag menar, det är ju en rätt intressant aspekt på transparensen. Alltså, att det finns ju en risk i det. Men ni menar, eller du menar, att transparensen är ändå, det finns mer på plussidan, så att säga. Ja, jag menar inte att det inte är ett problem, och jag har inget jättebra sätt att lösa hur man ska hantera Nordkorea rent allmänt. Nej, det är många som funderar på det. Så att, men jag tycker inte att det ska hindra oss att göra allt det vi kan göra med de här metoderna, förstås. Men det är viktigt, det är en svår fråga. Det som jag tycker det här på något vis sätter spetsen på, det är den skillnad som vi ändå har om vi tittar nu på växter, djur och människor och sånt där. Och det är ju faktiskt att det vi pratar om här, det är om vi ska börja bedriva människoavel. Det är egentligen det handlar om. Om vi ska kunna fundera på att ändra egenskaperna från våra barn eller någonting sånt. Och det där är ju något som vi har väldigt svårt för att hantera så där rent etiskt. Då blir det, ställs det nya frågor som vi aldrig riktigt har behövt göra förut. Vad gäller växterna, den frågan är ju helt utspelad. För vi har ju sedan tusentals år förändrat våra växter. Det finns ju ingenting vi äter idag egentligen som ens ser ut som det som finns ute i naturen. Så där har liksom människan tagit på sig den moraliska rätten. Fast från början visste man inte om det. När man väl började fundera på det här så hade man redan gjort det där. Att vi kan ändra våra grödor på något vis. För du menar man gjorde det liksom i jordbruket? Ja, det var ju en slumpvis process. Det var ju liksom bönderna som bara samlade nya frön varje år. Och så efter 5000 år så var det någonting som inte fanns ute i naturen. Så där har vi, det har vi aldrig behövt fundera på om människan har rätt att ändra på växterna. Men det är ett slags människostyrt naturligt urval som man har gjort på de växterna, eller hur? Jo, så är det ju. Ja. Och djuren, de ramlar någonstans mitt emellan, brukar jag säga. För där är det ju så att vi alla har väl, tycker man ska ha hundraser och det är kul med katter med roliga färger och sånt där. Men bara till en viss punkt. Och den är de faktiskt... Katter, ja. Ja, men när de börjar må dåligt av det. Om vi liksom börjar säga att men nu har vi liksom avlat fram hundar som är för långa så de får, eller någonting sånt. Så där går vi med på det till en viss gräns. Liksom. Men bara när det inte går ut över dem. Så att, ja, fast jag håller inte med om den här beskrivningen att det här handlar om vi ska börja med människoavel. Så säger inte jag alls att det är det vi står inför. Vi har fått ett nytt redskap. Mm. Att göra det vi väljer att göra för att vi tycker att det är viktigt att göra det. Och få ta ställning till varje sak för sig. Och vad det gäller människoavel, det har vi redan bestämt. Där finns en väldig enighet att det finns inget intresse av det. Utan det handlar om att hitta sätt att göra nytta och bota svåra sjukdomar helt enkelt. Men är det inte också så när det gäller så att säga, idén om människoförädling, så är det väl så att de egenskaper som vi
möjligen skulle tycka var positivt att förädla typ så här, intelligens, kreativitet, så här, de har ingen aning om hur de genetiskt kodat, så det går inte i alla fall. För den dag vi vet det så får vi ta en etisk diskussion om hur vi använder den kunskapen, men den ligger ganska långt fram och det finns väldigt viktiga frågor att ta tag i innan dess som har att göra med just svåra sjukdomar. Ja, men precis, jag vill gå tillbaka till det lite grann ändå. Alltså, jag tänker så här, om vi har ett befruktat embryo där man kan se att den här genen för den här Duchennes muskeldystrofi heter det. Jag kan knappt uttala det. Jag tror att jag skriver upp det. I alla fall, det är ju en sån fruktansvärd sjukdom. Om man dör i 20-årsåldern och liksom förtvinar fram till dess. Mm. Om man då kan gå in i detta befruktade ägg och plocka ut den där mutationen eller vad det nu är för någonting och byta ut den mot en frisk gen, bör man inte göra det då av rent etiska skäl? Ja, det är någonting som vi kommer att behöva diskutera framöver när det blir möjligt. Än så länge har man bestämt sig för att vi ska inte försöka med det. Flera skäl, och det huvudskälet är att vi är inte säkra på att vi kan göra det med tillräckligt stor precision. För det här är fortfarande väldigt nya tekniker. Den dagen vi vet säkert att vi skulle kunna det, då får vi ta den diskussionen. Men man har bestämt att vi är inte där. Och det är väl troligt att man kommer att kanske tycka att det kan finnas rimlighet i det. Men det är ju inte någonting som någon person sitter själv och bestämmer. Utan då ska man ha den här breda diskussionen fram tills vi står där. Så att det då inte ter sig annat än rimligt, så att säga. Och det är därför man har den här typen av kontinuerlig diskussion, så att säga. För att om man nu pratar om regelverk och annat, de ska ju spegla ett samhälle. Och det evolverar ju hela tiden. En uppfattning om vad vi ska och inte ska göra. Mm. Så det är svårt att sitta och hoppa fram ett antal år till och säga, hur ska vi göra då? Det måste ju förutsätta att vi, så att säga, under det att utvecklingen går framåt också i diskussionen kommer fram till att så tar vi det beslutet när vi har kommit dit. Men vad jag menar, jag tror att det är troligt att man kommer hamna i ett läge där man tycker det är väldigt rimligt om omständigheterna är sådana att det är säkert och att man kan verkligen bestämma att det är precis det man gör och ingenting annat. Jag tänker liksom bara att man kan diskutera, är det etiskt försvarbart att göra det? Men man kan ju faktiskt vända på det och säga, är det etiskt försvarbart att inte göra det? Det är det jag menar. Mm. Etiken går ju inte bara åt ena hållet. Det tycker jag är en bra fråga. Det finns väldigt mycket som det är, enligt min uppfattning, inte etiskt att inte göra. Att inte försöka och sträva mot. Och då hoppar inte jag i min hjärna fram till liksom den situationen, utan väldigt mycket annat som vi nu äntligen kan börja göra vad det gäller att förstå sjukdomar. Du, om man bara får lämna CRISPR för ett litet sekund, så ta den här hemska sjukdomen. Kan man idag se på ett befruktat ägg att den har den genen? Mm. Okej, okay, kan man då... Man gör ju fosterdiagnostik. Ja, och då kan man se det. Mm. Okej, så då sker det egentligen redan idag ett slags... Du kan ju tillräckligt sett välja bort ett sånt... Ja, det kan man göra. Ja, just det. Okay. Mm. Så CRISPR skulle då möjligen göra det möjligt att behålla det embryot men göra den där modifieringen istället för att välja bort det? Mm. Ja. Okej, okay, intressant. Får du den typen av frågor? Ja, absolut. Och, ja, men till exempel så vet jag att man hade gjort det här på möss. Just såg till att i stort sett reparera, inte helt, men... med Duchennes muskeldystrofi. Mm. Att de, liksom, ja, men de fick inte samma problem. Och då hoppet till att göra till människa, det är ju mycket längre än vad många läsare tror. Så att det, liksom, det finns ju också en risk att ge dem falskt hopp där. Mm. Att man måste verkligen vara så här, okej, men vi har gjort det på möss. Det betyder inte att vi ska göra det på människor imorgon. Vi måste fundera. Det funkar inte 100% på alla kanske. Eller vad är det för problem? För att det är liksom just de här... förväntningarna finns ju där, som du säger. Också. Och där skiljer man också säkert inte alltid på just den här frågan att göra det just i kroppsceller och i könsceller. För den forskning som sker på den här sjukdomen är huvudsakligen att man ändrar i musklerna på individer, så att säga. Mm. Vilket är ganska svårt eftersom man måste komma åt väldigt många muskler. Men det är där den stora vinsten kanske är. För om man har en individ som har en sjukdom så står man inför en situation... Det är ju helt annorlunda än om man tänker sig att man ska säga ändra, att det inte kan uppkomma från början. Ja. Jag förstår. Så de här musexperimenten har ju också varit väldigt mycket det att man försöker att behandla en sjukdom som man redan har, en patient, så att säga. Precis, och det är också en väldigt stor skillnad att berätta eller hur man kommunicerar sånt här och vad man tror. Men just i det här exemplet så är det ju faktiskt så att det etiska dilemman som står emot varandra, nämligen det etiska problematiska med att avbryta en graviditet kontra att gå in och modifiera och kunna behålla. Det är embryot. Jag menar, det är ju etiska övervägningar från alla håll. Absolut. Egentligen. Men när det gäller det här med djur, jag såg någonstans att man
åtminstone i princip skulle kunna gå in och göra CRISPR, så att säga, editing på till exempel ett organ från en gris och göra det sen möjligt att donera det organet till en människa så att det blir en bättre organdonation än om det hade varit en människa som var givare. Har jag missuppfattat det, eller ligger det någonting i det? Det ligger någonting i det. Okej, det skulle kunna gå alltså. Mm. Okej, och sist jag läste något om det så var man några steg bort fortfarande. Mm. Man hade kunnat ändra det på jättemånga ställen. Så att det liksom, för grisorgan är inte helt optimala för människor av många anledningar. Men med CRISPR så skulle man då kunna göra det. Så skulle man kunna göra det, och organbrist är ju ett jätteproblem i världen. Liksom. Ja, exakt. I Sverige så dör det väl många varje år på grund av att det är organbrist. Och kön är längre än tillgången, så att säga. Precis. Så, vilket ju också är ett stort etiskt dilemma naturligtvis. Ja, och där, alltså, nu vet ju inte jag hur långt man har kommit där, men det kanske blir en annan typ av etiska diskussioner där. Typ hur mycket kan vi ändra, vilka risker utsätter vi människor för, när vet vi att det är 100% säkert, måste vi testa, hur kan vi testa, och vill folk ha grisorgan? Ja, fast om alternativet är att man inte har något alls. Ja, jag tänker också det. Men det finns ju människor som inte heller vill få donation, alltså ta emot blod. Och liksom. De är inte så många, men de finns. Nej. Absolut. Ja. Människor är olika. Ja. Och det måste man ju förstås få bestämma själv om man är myndig, så att säga. Men till exempel muslimer, nu vet inte jag, men jag kan tänka mig att det finns religiös motstånd mot ett grisorgan till exempel. Mm. Nej, men så länge det är vuxna människor så kan man ju välja bort. Ja. Men det blir ju svårare än om det är barn. I Sverige så är det ju inte möjligt för föräldrar att förvägra ett barn blodtransfusion, så vitt jag vet. Utan sjukhuset tar över förmyndigskapet, tror jag, temporärt om det behövs. Så är det om det är tillräckligt allvarligt. Så att ja, men nu är vi lite inne på nya behandlingar. Och där är ju det är ju inte unikt för CRISPR-Cas egentligen. Utan, och det finns ju väldigt mycket regelverk och väldigt noga inrättat hur man gör när man ska pröva ut nya behandlingar. Det finns ju regelverk för det. Det finns etikprövning och det finns Läkemedelsverket och så vidare. Mm. Och där är ju inte det här konceptuellt annorlunda, så att säga. Men däremot så kan det ju hända att det blir nya frågor för dem. Men det regelverk har vi ju. Och nya behandlingar är vi ju vana vid att utveckla och så. Om vi går tillbaka vad det gäller risker, menar jag. Det finns ju ingen som händer. Jag menar, det är ju väldigt stringent att man ska veta att det är riskfritt innan man, skulle överväga att göra det. Om vi går tillbaka en sekund till Stefans växter där. Du har trixat med en växt redan nu som du har med dig, va? Jag har med en växt, ja. Berätta och visa. Nej, men för det som egentligen, jag sa det att i många fall, det som begränsar oss i växtforskningen är att vi faktiskt inte vet liksom vad vi ska göra för förändringar. Men vi har haft många tekniker att kunna göra det tidigare genom att göra det som man kan säga traditionella genmodifierade växter. Mm. Och det är väl inte så att bara för att vi kan nu göra ändringar med CRISPR så har det dykt upp någonting helt nytt för oss. Utan det mesta som vi faktiskt och forskarna använder det här till nu, det är sånt som man även kunde göra med andra tekniker, och det är vad vi också har gjort. Men det som möjligheten som öppnar sig för oss, det är att vi faktiskt ska få göra det och använda det till någonting. För det är ju en lång diskussion som har funnits inom vårt samhälle. Vi har ju, som jag sa, för 35 år sedan så lärde vi oss någonting nytt, hur man kan flytta gener från en organism in i en växt. Och 10 år tidigare som man lärde sig på bakterienivå. Och det där har ju varit så problematiskt i många sammanhang, och det finns många som är väldigt upprörda om det där. Så i realiteten så finns det ju ett, trots att forskningen då har gått framåt och producerat enorma mängder med växter med olika egenskaper som skulle kunna vara bra för det ena och för det andra, så används de inte. För vi har egentligen ett regelverk som säger att om man har gjort det här, om man har flyttat en gen från en organism till en annan, då måste det gå igenom en riskbedömning som är otroligt strikt och som i realiteten i Europa innebär att man inte kan använda den. Det finns ingenting ingenting som har tagits fram under de sista 25 åren egentligen som får användas i Europa. Mm. Men det intressanta här då är att hela regelverket är baserat på att man flyttar en bit DNA därifrån till dit. Då måste man riskbedöma det. Och alla andra växter behöver man inte riskbedöma överhuvudtaget. När du köper nya morotsfrön på
och ska plantera ut i din trädgård, så är det ingen som har gjort någon riskbedömning om det där är farligt eller inte. Så här är det liksom en on-off-situation. Man kan inte liksom vara halv riskbedömd, utan allting är så här eller inte. Och det är där som CRISPR-tekniken nu ställer hela den där diskussionen i ett nytt ljus. För då kan man liksom gå in och så kan man ta bort en bit DNA och göra då exakt samma sak som kanske är naturligt. Och det var det som vi började fundera på för några år sedan då, och tänka att ja, men om man gör på det viset, blir det då en räknas det som genetiskt modifierad så att den i realiteten är förbjuden, eller räknas det som en icke genetiskt modifierad? För ni tillför ingenting, ni bara tar Nej, bort. Nej, vi tar bara bort. Ja, just det. Mm. Och då hade vi redan tidigare växter då, där vi hade liksom mutanter som hade framkallats på olika sätt som då inte räknades som genetiskt modifierade. Och då gjorde vi om en sån. Och så frågade vi Jordbruksverket, är det då så, om vi gör på det här viset, räknar det som en GMO eller räknar det inte som en GMO? Alltså GMO, genmodifierad organism. Organismen. Och det där det är sånt som då, ska säga, regulatoriska myndigheter har funderat på väldigt länge tidigare. Ja. Men det hade aldrig kommit fram till något case. De hade bara så att, ja, men när det väl kommer så... Ni har hittat ett lite kryphål i lagen helt enkelt. Ja, eller kryphål, det ska inte säga det. Man ser lagstiftarna framför sig, tänkte inte på det. Ja, vi försöker få en klarläggande av lagstiftningen. För det där fanns det ju ingen som tänkte på. Ingen som man kunde tänka sig för 25 år sedan att man skulle kunna göra på det här viset. Men då fick vi ju Jordbruksverket efter de grundligt övervägande så sa de att ja, men om ni bara tar bort så kan det i lagens mening inte vara en GMO. Genetisk modifiering, om den är precis identisk som någonting som inte är det. Nej. Det är ju där som det ligger. Man kan liksom inte ha två saker som är precis identiska och den ena förbjuden och den andra är tillåten. Nej, utan det någon... verkar logiskt. Ja. Så när Jordbruksverket väl hade sagt det, då öppnar det upp för oss då i Sverige, inte i resten av Europa ska vi säga, att då kan vi göra det här och det, är ju inte, det finns ingen riskbedömning, för det här är då på samma sätt som allting annat. Så i ljuset av det, det var ju då som vi, eller som jag, i fjol somras hemma i trädgården odlade lite CRISPR-kål. Och, får vi se. Ja, så jag tog ju med mig den här nu då. En sån där. Okej, CRISPR-kål. Ja. Och den här är då som vilken annan kål som helst, det är bara det att den har en liten bit DNA som saknas. Och då behövde jag ju liksom inte fråga någon eller så, så jag odlade den här hemma i lite torvkrukor och sådär och... Men så i Sverige är den där laglig, men är den laglig i andra länder? Nej, det är det som är intressant. I Norge till exempel? Nej, det är inte det att den är olaglig, det är det att de inte vet. Ah. Det är det som är det konstiga. Okay. Jag var i Finland för ett par veckor sedan. Och då skulle jag prata på en konferens. Och där var det då de med från myndigheten som hade hand om det här. Så de var väldigt oroliga, och kongressorganisatören, om jag skulle ta med den här eller inte. Och vi fick mejla fram och tillbaka. Och det slutade med att på flygplatsen i Umeå, då liksom knipsade jag av den. Så där, så tog jag med den här biten. Då gick det bra. Varför då? Är det som en blomma, för då är det inte, då är det inte en växt längre. Eller då är det som en snittblomma då? Ja, ja, men den här kan ju liksom inte bilda frön. Aha. Så då tog jag med mig den där dit. Då blev den laglig. Då blev den laglig. Ja. Schrödingers kål, ja. Ja, men, men det är intressant. Det, och det där har då många i europeiska länder liksom hållit på att diskutera det framlänges och baklänges. Och vissa nu, andra länder säger att de gör nog samma tolkning som Sverige. Men väldigt många vet inte, i Tyskland är det så att där har då Jordbruksdepartementet sagt att ja, men då ska det här inte räknas som, då ska det göras som i Sverige, medan Miljödepartementet säger någonting annat. Och alla väntar på att EU ska ta ett beslut i frågan, och EU kan inte ta några beslut i GMO-frågan eftersom det är så polariserat. Vissa länder tycker si och vissa länder tycker så, och då blockerar de varandra, och så har det varit då i 20 år. De har vetorätt eller vad då? Ja, men det har att göra hur man ska med kvalificerade majoriteter och sånt där. Ja. Nej, men så den här är nu som vilken annan kål som helst i Sverige, och i resten av Europa så egentligen så vet de inte. Så det... Men är den godare då? Nej. Ja, du får... Tack. Jag vill också smaka. Eller den godare och godare, den här. Man ska säga, kol som inte är förädlad, den är egentligen inte speciellt god överhuvudtaget. Det har vi ju genom århundraden eller årtusen. Men vad är grejen med den här då? Liksom? Vad är poängen med CRISPR? Den här togs fram av ren grundforskningsskäl. Okay. Så den här togs inte fram för att vara bättre. Den här
Det enda som är med den här, den växer sämre än vad... Men, du åt ju CRISPR-kål, eller var det... Ja, det fick det vara den här. Ja, var det den du åt i? Mm. Han fick ju jättestora rubriker i världsmedia till och med runt om och i Sverige. Inte den. Nej, var det inte? Ni skrev inget. Nej. Nej, det gjorde vi kanske inte. Nej, för att du var nog den som först åt en CRISPR-måltid. Ja, det var det vi skrev faktiskt. Vi trodde det. Ja. För att det var, vi vet ju faktiskt inte. För det var ganska många länder där de inte skulle ha annonserat om de skulle ha gjort det. Men de skrev ju om det både i Nature och Science, och de har även försökt få in, och ingen har anmält sig i alla fall. Men det kanske var någon i alla fall. Däremot så var det en artikel i New York Times i vintras där de hävdade att första CRISPR-måltiden hade ätits i en upper class restaurant på Manhattan. Men det var 3 månader efter den här. Så de hade missat det. Så det är inte så många som äter sådant här alltså? Nej. För att citera Annie Lööf i partiledardebatten, det är fler som har varit i rymden än som har ätit. Ja, men det är härligt. Ja, okay. Men du, alltså seriöst då, den här växten är liksom inte... Den är inte bra till något. Den är inte god eller bra till någonting. Men vad skulle du kunna göra med CRISPR på växter som verkligen gör nytta då? Ja, men det finns många exempel på när man faktiskt ska kunna göra dem. När man har begripit till exempel olika skadegörare på insekter, en svampangrepp eller någonting sånt, då finns det ju i vissa fall man har gjort så pass mycket forskning så man vet att det här beror på den genen, att det finns 2 varianter av den. Och de saker skulle man kunna göra. Det som är däremot allra lättast egentligen, för jag ska också säga att det, om vi ska få det att inte räknas som en GMO, då får vi bara plocka bort. Mm. Och då är det ju också lättast att plocka bort egenskaper. Men om man till exempel vill göra vete utan gluten, eller om man vill göra saker som saknar ett ämne. Jag brukar säga papriker, det är ju egentligen chilipeppar som man har fått en mutation i genen som gör det här starka ämnet. Så sådana saker... Alltså, är det det? Ja, det är bara en gen som det är fel på. Det som kan är skillnaden mellan chili och paprika? I grunden, ja. Sen har man då gjort förädling så att man har fått dem stora och feta. För det kunde man ju göra när de inte var starka. Mm. Men i grunden så handlar det om att kunna göra ett ämne. Och det finns ju naturligtvis väldigt massa saker ute i skogen som man i princip skulle kunna ta hand om, och som de har något ämne som gör att vi inte kan äta dem för att de gör oss magsjuka eller vi tycker de smakar illa eller så. Som man då skulle kunna börja plocka skulle bort. Man kunna göra så att som allergiker att man skulle kunna äta någonting, till exempel nötter utan... Det är ju en liksom sån uppenbar grej, för då är det oftast ett protein som det är fel på, som man skulle då kunna plocka bort. Jag håller tummarna. Ja. Men återigen, det är lätt att ta bort. Det är mycket svårare att lägga till egenskaper. Också juridiskt, ja. Mm. Men du menar, det är även rent tekniskt? Även rent tekniskt så är det ju så. För, ja. Men man måste ju veta vad det är. Det som nästan alltid begränsar oss. Vi kan lätt göra det vi vill, bara vi vet vad vi vill göra. Okej. Men, men om man tar ett liksom lite annat perspektiv på det här då. Finns det inte en risk? Säg att vi utvecklar den här tekniken för att möjliggöra massa olika saker, medicinskt och på annat sätt. Finns det inte en risk att det kommer bli en teknik som blir tillgänglig i första hand för de välbesuttna, så att säga, världen, va? De som har råd att betala för det, eller ja, så, och att det liksom ökar ojämlikheten i världen? Jo, absolut. Alltså, och så är det ju med nya läkemedel också egentligen, att det liksom, får vi nya, även till och med nya tuberkulosmediciner som vi har fått är ju väldigt dyra, eller nya cancerläkemedel, så det kommer ju inte till dem alla delar av världen, eller kanske de som behöver det mest. Så att jag menar, det finns säkert en sån risk, kan jag tänka mig. Det gör det ju med allt, självklart. I alla framsteg. Men det här är skulle inte jag säga är det bästa exemplet på där man har störst risk att inte kunna sprida det, eftersom det inte är så hemskt svårt. Det finns många andra saker som är mer exklusiva och dyra att ägna sig åt. I så fall, skulle jag vilja säga. Men vad som är kanske viktigast där är väl kunskapen. Liksom att vi hamnar i en väldigt komplex, kunskapsintensiv värld, och det är väl det vi ska sprida. Så att, och då får man ju med sig väldigt många goda saker samtidigt. Möjlighet att göra saker, men också att kunna ha den här typen av diskussioner och så. Jag tycker inte att CRISPR-Cas kanske är det första man tänker sig vad det gäller ojämlikhet. Jag tycker det här med dyra läkemedel är väl mer så då. Ett större problem. Ja, men för att svara på din fråga, självklart finns den risken. Samtidigt kan man möjligen argumentera för att
de som inte får tillgång till det får det inte sämre på grund av detta, utan det är ju så att den totala summan ökar av ja, välstånd eller vad man ska kalla det, eller möjlighet. Men ja, så det kan man ju diskutera ur ett moralfilosofiskt perspektiv. Ja, det är ju inte på någon bekostnad på det sättet. Nej, precis, det var det jag menade. Men apropå på just det, att så här, även människor i kanske fattigare länder kan få tillgång till det, för man pratar ju bland annat om att genmodifiera, eller inte genmodifiera, att använda CRISPR för, på malariamyggen eller malariaparasiten, så att myggorna inte kommer ta upp den eller ha den malariaparasiten och sprida den till människor. Och det är ju främst i låginkomstländer där folk drabbas. Mm. Nu har man inte kommit så långt, och det finns ju massa problem där med att om man då, dels om man inte gör någonting som vi pratade om tidigare, som kallas gene drive eller gendrivaren, om man inte använder sig av det, då försvinner det efter några generationer, de här myggorna som inte har, eller som inte kan ta upp malariaparasiten. Men om man använder sig av, ja, nu kan inte jag exakta tekniken där, men att man ser till att den kan ändra även på andra ställen, i att om den träffar på en gen som inte har den här, att den kan ändra. Att man liksom ger dem en liten reservsax ungefär, så att de kan klippa själv. Då ändrar man ju någonting utan, alltså oåterkalleligt också, finns det ju risk. Mm. För att den kan ta över. Mm. Så det finns ju massa etiska där. Men säg att man då skulle kunna ta bort malaria. Eller utrota malaria. Ja, det är ju en enorm naturligtvis väl vinst liksom. Ja, och för hela världen. Ja, visst. Jag tänker att det du var inne på, det är väl egentligen om det är risk att det här ökar eller minskar klyftorna i världen. Mm. Jag skulle väl tänka att det här har väl inte så mycket att göra med klyftorna i världen. Jag tror inte de beror på om vi kan göra genterapi eller olika växter eller så. Det beror på krig och det beror på diktaturer och allt vad det är för någonting. Mm. Mm. Och det kan gå åt ena hållet eller andra, men det är svårt att se något direkt samband. Men jag tänker ändå så här, skulle man kunna tänka sig någon form av etiskt regelverk som gör att det inte går att ta patent och kommersialisera och därmed begränsa vissa tekniker till exempel, utan att de blir liksom common goods eller vad heter det, open source som man säger, IT-världen, fritt tillgängligt så att säga. Kan man reglera sådana aspekter? Det kan man väl alldeles säkert, om det nu... Det här med patent är ju överhuvudtaget en väldigt komplicerad sak att diskutera om man ska ha det eller inte. Det låter ju inget vidare att man ska patentera liv förstås. Samtidigt så vet vi ju så att ska ett företag kunna sälja någonting så måste de ha skyddat det på något vis också. Det är ju, jag menar, vi gör saker och ting på universitet, men universitet säljer inga bilar, universitet säljer inga läkemedel eller någonting sånt. Det måste ju vara finnas ett företag däremellan om det ska komma till allmänhetens fromma på något vis. Och då i vissa fall så behövs det ju något form så att företagen får in sina investeringar. Så är det ju tyvärr en sån ekonomi man har. Och då måste det på något vis skyddas. Sen om det ska heta patent eller vad det hela, det vet jag inte. Men det, annat fall blir inga av det. Det är ju bara så. Du tänkte... Nej, jag håller med. Det är en massa arbete som krävs från en upptäckt till att producera och att göra allt detta som behövs för att man ska sprida någonting till människor. Det kostar pengar och det kräver arbete. Någon måste göra de bitarna också. Mm. Och det är ju oftast inte forskarna. Så att vi behöver ju självklart företag som tar hand om saker. Men det är klart att man kan göra det på olika sätt. Men är det någonting vi behöver också i samhället förstås? Vi behöver ju liksom använda saker. Vi behöver möjliggöra och nyttiggöra och sprida och göra saker användbara. Mm. Mm. Så ska man ge pengar till sådana som oss som gör forskning. Där kom kollekthoven fram. Ja, det är bra. Hörrni, vi ska avrunda, men låt mig fråga er så här. Blir det, tror ni, ett Nobelpris till detta i år? Jag frågar inte ens Kristina, för hon lär ju inte få skvallra om det. Så jag frågar er bara. Tror ni att det blir ett Nobelpris i år till CRISPR-Cas9? Tror inte jag och Anna får med oss egentligen? Nej, jag tror att vi är partier. Det var jag som får spekulera. Jag tror nog att det skulle kunna vänta något år. Men ja, absolut. Det skulle ju kunna bli i år. Alltså, för det har ju hänt jättemycket. Det har ju blivit supermånga publikationer. Vi ser ju framsteg i stort sett varje dag. Eller varje vecka åtminstone ser man en ny nyhet om det här. Och
det är ju en grundläggande revolutionerande upptäckt, så absolut. Men jag tror det kommer vänta något år. Men många, många som är bättre än jag på att spekulera. Jag har inte haft rätt någon gång hittills. Och Karin Boys, hon har ju spekulerat och spekulerat rätt många gånger. Så hon har gissat på CRISPR några år nu. Så jag skulle säga att ja, skulle kunna bli år. Men ja. Kan man betta på det här på sådana här betting-sajter? Ja, det kan man väl. Det kan man alltså. Du borde kolla liksom hur oddsen står här. Ja, precis. Ja, men det har ju förra året så, vad heter de? Thomson Reuters har ju varje år inför att Nobel Citations eller något liknande, att de tar ju fram några som de tror kommer få eller de som är mest citerade. Och de repeterar inte, och då hade Jennifer Doudna och Emmanuel Charpentier hade de haft tidigare, så då var det Feng Chang som de trodde skulle få, men jag tror att det är Doudna och Charpentier i så fall. Det tror jag. Men ni får bara sitta där och ha pokerface där, hoppas jag. Man kan åtminstone säga att de har ju fått så gott som alla andra priser som finns. Ja, ja. Så det räcker nu, kanske du tycker. när jag var i Finland och visade den där, då hade jag precis 3 dagar innan hade jag varit på, då hade Emmanuel varit uppe i Umeå och fått sitt 42:a pris, tror jag, eller någonting sånt där. Så då tog jag en bild på det. För samma dag, apropå det här var väl liksom mina 15 minutes of fame, för då var det en artikel i en webbsajt för georgiska bagare. Okej. Okay. Så vissa får bli lästa av georgiska bagare och andra får stora priser. Ja, men det är härligt. Tycker ni att det här är det största sen Watson och Crick? Största upptäckten sen Watson och Crick, eller? Nej, det skulle inte jag vilja säga. Det är en fantastisk teknik som ger många, många möjligheter att göra nya upptäckter, att förstå biologi. Men, och det är en stor steg framåt, det är det verkligen. Men det finns ju många stora... För i någon mening kanske det inte är ett upptäckt utan ett utvecklande av ett verktyg snarare. Det är egentligen samma sak som PCR, höll jag på att säga. Det är också en sak som inte på något vis... Det är bara förklara det. Ja, det är ett sätt för att effektivt för att man har lite DNA, så gör man mycket DNA så man lättare kan studera DNA. Man visste ju att DNA fanns förut och så, men plötsligt så går allting 10 gånger bättre eller 10 gånger lättare. Och samma sak med Watson och Crick. Det var ju ett helt nytt paradigm på det viset. Då, att här vet vi vad det är. Här är det bara ett väldigt bra verktyg. Sen så bygger det ju på en grundupptäckt också, men det har med helt andra saker att göra. Så tror jag du sa i början att det har med immunitet hos bakterier att göra. Och där är det biologiskt spännande, men det har ingenting med människan och sjukdomar att göra egentligen. Nej, okay, så det vi diskuterar här och det stora steget för oss är just att det är en metod. Som är väldigt lovande. Stort tack för att ni kom. Tack. Tack ska ni ha. Tack.